Det här är Jörgen. Jörgen är ett fullständigt geni när det gäller webbkonstruktion. Jag känner honom länge, ända sedan studietiden faktiskt. Mm, det är svårt att få tag på bra folk nu på tiden. Ja, det gäller att ha rätt employer image, för det är det som är hoppen. Det här är Ulla, hon håller rätt på oss. Mm. Och vad bra, här kommer Göran också. Hej. Kanske vi kan prata lite ekonomi. Ja, om du har fått se dig av lite grann på Feva. Jajamensan, vi har knallat runt överallt. Mm. Ja, Stefan, då kanske vi kan börja prata lite priser då. Ja, precis. Som jag nämnde tidigare så vi kan ju omöjligt gå under 400 kronor per enhet exklusive moms exakt. Och så ett konsultarvode på 1200 kronor. Nej, men det priset är alldeles för högt. Det klarar inte våran budget.